I den här genomgången ska vi göra uppgiften. Vilket tal pekar pilen på? Då har vi pilen här. Svara med en decimal. Och då har vi en 1,0 här och 2,0 att utgå ifrån. Och då behöver vi veta hur mycket är det mellan varje ruta här. Och då kan vi testa. Vi kan börja och testa med 0,2. Och då har vi 1,0 här. 1,2, 1,4, 1,6, 1,8 och 2,0. Så vi har 0,2 mellan varje ruta här. Och så ser vi pilen. Den är mitt emellan 1,6 och 1,8. Och man kan sätta dit 0 om man vill. 1,60 står det då. Och 1,80. Och vilket tal är mitt emellan 1,60 och 1,80? Jo, det är ju 1,70. Det vill säga, vi brukar bara skriva utan den nollan i slutet. Så 1,7 är samma sak som 1,70. Så 1,7 ska vi ha vid pilen.